statsminister Erlander. Man talar ju ofta om att det är en mycket stabil politisk situation i vårt land. Och jag tycker att lyssnarna har fått en illustration till det i de här inläggen från oppositionens sida. Jag tror att alla lyssnare som har varit med om efterkrigstidens avslutningsdebatter har märkt ungefär samma tonfall som nu. Det gamla Sverige håller på att gå under. Den socialdemokratiska regeringens politik leder oss fram mot en katastrof. Och vi måste få en förnyelse. Vi måste få slut på detta vanstyre. Jag tror att lyssnarna känner sig hemma. Jag tror nästan att ni skulle ha kunnat räkna upp precis samma tal som herrarna har hållit tidigare. Och det har varit ingen nämnvärd skillnad. Kanske på en punkt. Jag tror att lyssnarna skulle vara mycket intresserade av herr Holmberg om herr Holmberg lämnar en redogörelse för den bostadspolitik som har gjort att han säger att jag har 4 500 kronor i bostadssubvention. En redogörelse på den punkten skulle nog intressera lyssnarna i hög grad. Ni har kastat över pris- och bostadsfrågan som vanligt. Jag ska gärna komma tillbaka till det. Det svar som jag lämnade i intervjun häromdagen var icke avsett att vara nonchalant, utan tvärtom att påpeka vilken utomordentligt seriös och allvarlig situation som bostadsfrågan är. Socialdemokraterna är inte nöjda med det nuvarande tillståndet. Vi har lagt fram program på olika områden, bostadsfrågan, markpolitiken, skolfrågan, jordbruksfrågan, arbetsmarknadspolitiken och så vidare. Vi har ett helt program som jag hoppas att jag ska få tid att utveckla undan för undan. Men jag skulle vilja ta tiden i anspråk ett ögonblick här för att i denna min första replik försöka belysa den ideologiska bakgrunden till vårt handlande. För jag undrar om det inte skulle, för en gångs skull, mina ärade medkämpar, skulle chockera lyssnarna och samtidigt intressera dem om de finge höra någonting om de olika samhällssyner som ligger bakom de strider som vi för. Man talar om att Sverige har en mycket homogen befolkning, och det är riktigt. Men det finns kolossala skillnader i levnadsstandard mellan olika människor. Här i storstäderna, där upplever vi tillväxtens problem. Det är lätt att få arbete, det är stora valmöjligheter. Men samtidigt så har man trafiksvårigheterna, bostadsbristen, svårigheterna att hinna med att skaffa vård åt de gamla och vård åt uppfostran åt de unga. I andra delar av landet så möter man den rakt motsatta situationen. Avfolkningen, omöjligheten eller svårigheten att få arbete, fattigdom kan man nästan tala om. På ett ställe är bostadsbristen svår, på andra ställen står det bostäder tomma. På ett ställe så är det köer framför skolorna. På ett annat ställe så stängs skolorna på grund av brist på elever. På ett ställe söker industrin ivrigt efter arbetskraft. På andra ställen söker arbetskraften efter industrier. Men vi är ett land och vi är ett folk. Ska vi gå i land med att klara ut alla dessa problem som dessa spänningar vållar, då måste vi hålla ihop. Vi måste skapa ett solidaritetens samhälle. Och då tror jag att det finns vissa ting i den nu aktuella situationen som lyssnarna kan fundera på ett ögonblick. Vi tror att det är nödvändigt att göra klart för storstädernas folk att det är väl använda pengar när vi satsar 800 miljoner på lokaliseringspolitiken. Vi tror att det är nästan ännu bättre använda pengar när vi satsar 1 200 miljoner på skatteutjämning, varigenom fattiga människor kan få åtminstone något så när samma levnadsstandard vare sig de bor i Norrland, i Värmland, i Dalarna eller i Stockholm. Samtidigt så måste vi tala om för glesbygdens folk att storstädernas problem finns där också. Att bostadsbyggandet måste få koncentreras till storstäderna så länge som bristen är så stor där, eller att man bygger där bristen är störst. Ska vi klara allt det här så måste vi ha ett handlingskraftigt samhälle. Ett samhälle som har möjligheter att ta itu med de olika gruppproblemen. Det har vi försökt att skapa. Ni har inom den borgerliga kanten motvilligt accepterat våra förslag för att ge samhället resurser.
När ni kritiserar bristerna accepterar vi givetvis vad ni säger, men tyngden i er kritik bortfaller eftersom ni har varit så njugga med resurser åt samhället. Där går skillnaden i svensk politik.